magiska människor, välkomna tillbaka. Det är så otroligt mycket som händer i media just nu. Inte bara media, det är så otroligt mycket som händer i världen just nu. Men media är det som vi ska fokusera på idag. Det är allt från Chat Control 2 till DCA till Julian Assange. Det är valet och Biden bajsar på sig och det ena och det andra. Och det är alltså bombardment överallt. Så istället för att gå in i det nyaste av det nyaste kring alla nyheter, för att jag är ingen nyhetskanal, jag är en analytiker, så ska jag idag prata om 10 sätt som media eller som makteliten använder media för att manipulera. Och det här är inte mina egna idéer, det här kommer från Noam Chomsky. Han är en lingvistiker och politisk kritiker bland många andra saker. Han kommer från MIT och är ett ganska stort namn. Han kritiserar mycket politik, utrikespolitik och sådana här saker. Och de här 10 strategierna som media använder för att manipulera allmänheter kommer från hans bok som heter Manufacturing Consent, The Political Economy of the Mass Media. Och jag kommer länka till boken nedan i beskrivningen. Det är en väldigt, väldigt bra, välskriven bok. Inte konstigt, han är lingvistiker. Så det är därifrån de här strategierna kommer och det här tycker jag är ännu viktigare än att presentera dagsfärska nyheter för att det här är det som gör att vi ställer oss utanför alla nyheter, utanför allt som är det senaste av det senaste och lär oss att se allting på ett kritiskt sätt. Och då menar jag inte det här kritiska sättet där man varje gång man ser någonting i media så måste det betyda att det är helt tvärtom. För att det finns nyanser i detta och det är det som är så viktigt. Men hur manipulera media? Det är det vi ska titta på idag. Så låt oss gå raka vägen in i den här listan som är från Noam Chomsky. Den första kallas för distraktionsstrategin. Och det kommer ett exempel på det här. Distraktion, det här har vi sett tusentals och åter tusentals gånger. Det är hur nyhetskanaler går ut på att avleda uppmärksamheten från en sak till en annan sak. Så till exempel från någonting som är jätteviktigt till någonting som är mindre viktigt för att du ska vara distraherad. Till exempel från viktiga frågor och förändringar som har beslutats av politiska ekonomiska eliter. Sådana förändringar som görs lite i tystnad bakom din rygg som de inte riktigt vill att du ska se och höra utan som du själv måste ha koll på hela tiden och lyssna efter och aktivt leta efter. Och sen vips, när det redan är för sent, då har förändringen redan skett. Distraktionsstrategin. Så media, hur det funkar att media översvämmar med massor med meningslös information. Oftast om kändisar för att många människor gillar att se kändisar i falska idoler. De vill se vad kändisar har för sig. Ett exempel är den här rättegången, Amber Heard och Johnny Depp och sådana här saker. Det är bara ett exempel av riktigt, riktigt många. Sport, alltså jag ska inte ens gå in i sport, hur det används. Varje gång det är något stort sportevenemang, då ser man till att bakom detta genomföra saker som verkligen spelar roll och är av värde och ganska så opopulärt ifall den stora massan visste om det. Sådana förändringar kan vara lagstiftning som förändras, skatteförändringar diskuteras och massa sånt och det är inte lika spännande som senaste nyheten om vad är det för aktuell kändis, typ Taylor Swift eller någonting. Så distraktion. Nummer 2. Skapa problem, erbjud sedan lösningar. Det här är inte bara Chomsky som har pratat om, David Icke pratar ofta om de här sakerna. Skapa problem och erbjud lösningar, den är ganska enkel, den har vi också sett och har du inte förstått det här riktigt ännu kommer du se det väldigt tydligt efter att du hör det här. Det handlar alltså om att skapa problem som inte finns från början och sedan erbjuda en lösning på det problemet. Här skapar man alltså en situation som orsakar en reaktion i allmänheten. Så till exempel man skapar någonting. Jag kan ge ett exempel. Planemin. Och sedan erbjuder man. Vad erbjuder man? Vad är det man vill att alla ska göra? Man vill att alla ska kavla upp. Genom att skapa ett problem har man skapat en reaktion hos allmänheten för att man vill att de ska reagera på ett visst sätt. Man vill att de ska göra någonting. Så genom att skapa ett problem så ser man till att människor blir rädda eller arga eller någon stor massreaktion som gör att de sedan vill göra någonting åt den här saken. Och precis som
en blind, så följer de det som alla andra följer. Efter terrorattacker till exempel, eller ökad brottslighet i städer, ser man ofta den här reaktionen. Rädsla eller ilska och så vidare. Då går folk ut och bara, vi vill ha lagar för detta, vi vill kasta ut de här, eller vi vill göra det här, och då är allmänheten så arg eller rädd och det skapar en massreaktion, och då vill man tajta till lagarna till exempel, eller sådana här saker, och sen vips så är allt det här redan redo, för man skapade reaktionen genom att skapa problemet, och sen så skapar man till exempel lagar som inskränker mänskliga rättigheter och privatliv och sånt, som typ massövervakning och sånt. Nummer 3, den gradvisa strategin. Här pratar Chomsky om den gradvisa strategin. Det är att införa förändringar som annars skulle vara oacceptabla, men man gör det stegvis. Man tar lite i taget så att folk inte tänker på det, så man kör steg 1 och sen så går det några år, sen så kör man steg 2 och sen går det några år, och så håller man på så här tills man till slut befinner sig på en plats där man aldrig skulle ha accepterat att vara på tidigare. Men eftersom det har skett gradvis så vänjer man sig gradvis vid de här sakerna. Nummer 4, uppskjutningsstrategin. Med den här strategin så presenteras ganska opopulära beslut som nödvändiga men framtida åtgärder, som till exempel, vi vet att World Economic Forum har pratat om de här sakerna ganska mycket. Bill Gates har pratat om de här sakerna. De använder ganska mycket just den här strategin. Till exempel att i framtiden så kommer det inte finnas bilar. I framtiden så måste alla leva i smarta städer. I framtiden så på grund av klimatet. Man skapar en viss förberedelse för detta. Det här kommer hända i framtiden, och då känner sig människor inte så himla stressade, och de tror inte riktigt på det. De säger klart och tydligt, det här är vad som kommer att hända, men det är längre fram i framtiden. Det här kommer behöva hända, men det är längre fram i framtiden. Som de säger nu, vi kommer behöva äta insekter längre fram i framtiden. Uppskjutningsstrategin, det är väldigt, väldigt effektivt, för att när någonting presenteras, även om det är väldigt chockerande och skrämmer människor, när de inte ser det i någon nära framtid och det är ingenting som påverkar deras liv direkt idag, så är de ändå ganska accepterande till det, för att de inte riktigt tror att det kommer att hända. Det här är en sån ful metod som verkligen, verkligen manipulerar de flesta människor. Nummer 5, den här har vi pratat om i Quiet Weapons, eller Silent Weapons for Quiet Wars, eller tvärtom, Quiet Weapons for Silent Wars. Det spelar ingen roll, men jag har 2 videor om detta. Där pratar man om just den här. Tala till allmänheten som ett litet barn. Många reklamkampanjer fungerar exakt så här. Mediemeddelanden talar till människor, till oss, till mig, till dig, som om vi vore små barn. Enkelt språk, allting fördummas. Många reklamkampanjer fungerar på det här sättet. Media, pressmeddelanden, många sådana här saker. Där strategin är att tala till dig som om du vore ett litet barn. Ibland är det, inte ibland skulle jag säga, ganska ofta är det också en ganska nedlåtande ton. Ett lätt exempel som är lätt att ta till sig är till exempel hushållsprodukter. När jag använde den här förut så var det så himla svårt att få påsen, och sen så spills det ut överallt. Men när jag började använda den här, då var det så himla enkelt för mig att du fattar, TV-shop, alla har sett. Ja, en TV-shop kanske inte existerar längre. Men sådana här saker, det är ett enkelt exempel, hushållsprodukter. Bilder med stora, som för barn, stora bilder, färgglatt. Och varför man gör det här, det är för att det är mindre hotfullt. Vi tränas in i detta för att när vi pratas till som är barn, då tar vi det kanske inte på jättestort allvar, och vi behöver inte, det aktiverar inte vårt interna alarmsystem, så att vi tar det inte på något hotfullt sätt. Vi behöver inte tänka mer på det, för att det är bara någonting, och då behöver vi inte tänka på det. Så vi accepterar budskapet mycket, mycket lättare utan att ifrågasätta, och det är där kärnan är, att vi accepterar det utan att ifrågasätta. Det finns ingenting som triggar vårt interna alarmsystem. Och då kommer vi till nummer 6. Använd den emotionella sidan mer än reflektionen. Och den här är väldigt intressant. Det är att spela på våra känslor. Vi vet hur det här funkar. Spela på våra känslor istället för vårt intellekt. Det är en kraftfull manipulationsteknik.
Exempel, politisk reklam använder ofta känslomässigt laddade bilder och musik just för att framkalla starka känslor hos tittarna, som rädsla eller hopp. Ofta är det såna här kampanjer med som har, alltså politiska, som är invandring eller brottslighet, gängkriminalitet, och för att använda sig av kaos och allt sånt här. Vi vet hur det var under BLM till exempel, för att det här användes mycket för att piska upp människors känslor och ilska så att det skulle bli kaos, och det lyckades ganska bra. Nummer 7. Den här pratade vi också om i Quiet Weapons for Silent Wars. Håll allmänheten i okunnighet och medelmåttighet. Precis som man gör när man pratar med dig som om du vore ett barn. Man håller utbildningsnivån låg. Låg kvalitet på utbildningar, begränsad tillgång till kunskap. Allmänheten blir oförmögen att kunna analysera själv eller göra kritiska analyser. Kan inte ens ifrågasätta. Har till och med, vi ser det här på Facebook, dag ut och dag in ser vi hur någon delar någonting, sen börjar alla i kommentarsfältet också dela och rasa och göra allting utan att ens klicka på en simpel länk för att se ifall det är någon sanning bakom det. Det här är jätteenkelt, för att håller man människors uppmärksamhet på sociala medier där man får folk att bråka, då tittar de inte utåt. Vad är det som händer i den riktiga världen runt omkring oss? Utan man håller människors uppmärksamhet i sociala medier eller på tv eller någonting där människor kan bråka med varandra och de tycker det och de tycker det. Jag står på den sidan. Alla bråkar med varandra istället för att kritiskt analysera, gå till botten med allting och se vad är det egentligen som pågår här. Just den här punkten kan jag prata i evigheter om, men vi ska bara ta oss igenom den här listan idag. Nummer 8. Uppmuntra allmänheten att vara nöjd med medelmåttighet. Att underhålla och främja en kultur där det är modernt att vara dum, vulgär, obildad. Det här är den bästa strategin. TikTok, någon? Det är vad hela TikTok går ut på. Alla ska vara så dumma, så puckade, så vulgära som det bara är möjligt. Och vi ser var det har tagit oss. Jag behöver inte ens dra några exempel, men jag behöver bara säga TikTok och alla fattar vad det är jag menar. TV-program, sociala medier, där man glorifierar ytliga och destruktiva beteenden. När man gör detta, det räcker med att få en generation att vara på det sättet och acceptera alla de här sakerna. Ni som följer den här kanalen, ni vet exakt vad jag tänker på just nu. Exakt vad det är för typ av kultur och vad det är man vill göra när jag pratar om just detta. Allt det här bidrar till att sänka normerna för vad som är acceptabelt och ett beteende som man vill eftersträva. Där alla får identifiera sig som de vill, fan och hans moster och allting. Det är så mycket som borde hållas inom hemmets väggar, som ska visas ute på gatorna, alla sådana här saker. Jag säger bara TikTok och sen så förstår man resten. Och den här grejen med alla färger i en flagga. Jag säger det. Alla som följer min kanal vet exakt vad det är jag menar. Nummer 9. Stärk självförvållad skuld. Så genom att få individer att skylla sina problem på sig själva så minskar sannolikheten för att de ska ifrågasätta systemet. Det system som har tagit dem dit. Och jag är ett jättestort fan av ansvar, att man ska ta sitt ansvar. Man ska se sig själv i allting, men det har använts för att vända på det hela så att vi skyller oss själva för saker som egentligen inte har med oss att göra utan som systemet har skapat. Skuld och skam, det är vad det göder det här beteendet. Arbetslösa människor kan känna att deras situation beror bara på dem. Men om du bara gör detta fast det egentligen är ett system som är giftigt, som inte fungerar och inte var tänkt att fungera heller. För att vi vet nu vad det är man vill åstadkomma med de här sakerna. Att få människor att vara mot varandra så att man lätt kan styra dem. Att arbetslösa människor ska skylla sina problem och brister på sig själva snarare än att se att det här är ett system som inte fungerar och vi är alla slavar i det här systemet som inte fungerar. Det är ganska effektivt för de som styr och ställer i detta att få människor att vända sig mot varandra hela tiden. Det var varenda en av de här stegen vände sig till just dit.
Nummer 10. Känna till individerna bättre än de känner sig själva. Nu när du lyssnar så tänker du, ja men det där är omöjligt. Det här är bara den funkar inte. Åjo! Om du är på någon form av sociala medier så kan jag berätta att de vet precis allting om dig, om ditt beteende. Förmodligen mer än du gör själv. Just för att de följer dina mönster. När du går från ena webbsidan till den andra webbsidan, de följer ditt mönster. Vad du klickar, hur länge du tittar på en sida innan du scrollar, hur länge du är inne på en webbsida innan du byter. Alla sådana här saker registreras. Annonsering på sociala medier, det använder mycket mer avancerad teknologi än de flesta människor vet om. Det är dataanalyser för att rikta specifika budskap till specifika användare baserat på deras tidigare beteenden och preferenser. Allt det här ökar sannolikheten för att man ska påverkas av budskapet och styra människor dit man vill. Det här var de 10 strategierna som media använder för att manipulera, som makteliten använder. Det är ju inte medierna som bestämmer. Medierna är ett verktyg. Så när man säger att medierna gör detta, ja, de är ett verktyg. Det är makteliten, det är storföretagen som använder medierna till detta. Det är världens största verktyg. Det som är mer intressant än de här 10 strategierna, när vi känner till dem, för man brukar säga kunskap är makt, men jag brukar säga att kunskap har ingenting med makt att göra, det är handling som är makt. Du kan veta precis vad som helst och vi har ganska många som vet en massa saker, men gör absolut ingenting. De vet, jag vet att det här sen urminnes tider, ja okej, men vad gör du? Så här har jag sammanställt en lista med förslag på vad du kan göra som en vanlig människa. För att vi alla tänker, vad kan jag göra? Jag är så liten och betydelselös. Jag har ingen makt, jag har inga pengar, jag har ingenting. Jag kan inte påverka någon. Alla kan påverka när vi gör det tillsammans. Och det är egentligen ganska logiskt, eller hur? Det första man kan göra är att utveckla sitt kritiska tänkande. Bara för att någon har sagt någonting i media så betyder det inte att det är sant. Det är förmodligen tvärtom. Men sen så har vi också alternativa medier. Den som hatar stormedia vänder sig förmodligen till alternativ media. Men jag kan berätta så här att bara för att alternativ media säger någonting så betyder det inte heller att det är sant. Bortse från det ena gör det inte automatiskt det andra till ren och skär sanning. Det här är viktigt. Och det svåraste för de flesta tror jag det är att stå här i mitten och stå på sina egna 2 ben och säga att det här kan vara falskt, det här kan vara lika falskt. Vem ska jag tro på? Måste du tro på någon? Varför ska du tro på någon? Ta del av allting, sen står du på dina egna ben. Du tar ansvar själv för att ta reda på vad som är sant. Var kritisk till allting. Vi har gått igenom det här jättemånga gånger så att det är allt jag tänker säga om det. Men utveckla ett kritiskt tänkande. All information som finns på ytan så ska du veta att här är informationen. Sen här under finns ett stort, det är som toppen på ett berg och sen den största delen av berget är under ytan som man inte ser vid första anblick. Så ta reda på om källan är pålitlig, trovärdig, kolla vad de har publicerat tidigare, vad är det för människor som säger de här sakerna, vad har de själva för intresse av att skriva dessa saker och så vidare. Vad får de betalt, vem får de betalt av och så vidare. Ta reda på information. Det kan vara så att det finns någon som du har hört är opålitlig, fast du vet ingenting mer än så utan du har hört det av någon. Så det är samma sak där. Ta reda på det själv. Analysera budskapet. Var kommer informationen ifrån? Varför presenteras den på ett visst sätt? Vad är agendan bakom? Vad vill den här publikationen, tidningen, personen? Vad vill de åstadkomma med att sprida just den här informationen? Finns det någonting bakomliggande? Undvik att vara en sorts echo chamber. Var medveten om att sociala medier visar ofta innehåll som bekräftar det som du redan tycker och tänker. 2 människor som går in i samma kommentarsfält kommer få upp olika kommentarer högst upp. Det kommer vara det som är mest relevant för den människan. Så båda kommer komma in i exakt samma kommentarsfält, men de kommer få upp olika kommentarer om de kommer från olika typer av åsiktskorridorer. Och det är ett av de
Största och bästa sätten som sociala medier manipulerar på. För att de tar fram det som triggar dig. Oftast det som du tycker. Ta fram det som triggar dig. Ta sådana saker som de vet att du kommer reagera på. Därför att, om du kommer ihåg tidigare steg, de vet exakt vad du kommer att reagera på och kommentera på och svara och så vidare. Allt för att hålla din uppmärksamhet. Som jag skriver i min bok, att uppmärksamhet, det är den tyngsta valutan just nu. Den största, bästa valutan just nu, det är din uppmärksamhet. Nummer 2, utbilda dig själv och andra. Att förstå hur media fungerar är extremt viktigt. Den här boken jag kan varmt rekommendera den här boken, Manufacturing Consent av Noam Chomsky. För att jag tror att många inte förstår riktigt hur kraftfullt media är. De tänker att de flesta vet ju om att media sprider en massa skräck och propaganda. Ja, det vet de flesta, men de förstår inte på vilket sätt, på vilka fula sätt som det används för att manipulera. Böcker. Jag kan inte vara nog tydlig med hur viktiga böcker är. Att ta sig ifrån datorn, ta sig ifrån det digitala och läsa gamla böcker. Alltså, där har vi big brain move. Det finns onlinekurser. För dig som gillar onlinekurser, jag är en sucker för onlinekurser. Jag tar kurser hela tiden. Bara för mitt egna höga nöjes skull. Det finns massor med bra kurser som lär ut just mediekunskap, kritiskt tänkande och så vidare. Det blir fler och fler sådana. Undrar varför? Jättebra. Det här är både, jag ska förklara den här på ett bra sätt. Jag skrev bli en aktiv konsument av nyheter. Och då menar jag inte att du ska ta till dig nyheter. Jag säger helst så här, titta inte på nyheter. Men när du är en aktiv konsument av nyheter, istället för att bara slå på tvn och låta dig påverkas. Eller för många som säger, jag har inte tittat på nyheter på 10 år. Ja, det stämmer inte riktigt. Därför att sociala medier är ju nyheter. När du är inne på sociala medier så tar du del av nyheter oavsett. Så du blir ju påverkad av det i alla fall. Men om du tror att du inte är påverkad av det eller tar del av nyheter, då blir du ju mer lätt manipulerad. Du blir mer påverkad av det. Så när jag säger var en aktiv konsument av nyheter så menar jag inte att du ska leta efter nyheter, utan jag menar att du ska vara väldigt medveten om vad du ser, när du brukar se det, hur du brukar se det och ifall du letar efter källor och pålitligt underlag till de saker som du ser. Givetvis det viktigaste, oavsett vad du ser, se båda sidorna. Om du säger att jag hatar stormedia, absolut. Så ta del från båda delarna då, så du inte bara lyssnar på alternativ eller bara stormedia. Skaffa dig en balanserad bild. Kom ihåg, dina egna 2 ben. Jätteviktigt. Det är att vara en aktiv konsument. Analysera nyheterna. När du nu ser någon nyhet, var uppmärksam på hur det presenteras. Vilka rubriker används? Är det skräckrubriker så som, vad var det stod? Inte dödsvärme. Dödlig hetta och katastrofvärme och nu när det har varit varmt, alltså de rubrikerna, jag har suttit och skrattat en vecka i sträck medan jag har solat i dödsvärmen. Så vilka rubriker används? Vad vill de återigen? Vad är poängen med detta? Vill de skrämma dig till någonting? Vill de trigga dig? Vill de att du ska bli förbannad? Eller du ska... Vad vill man med den här rubriken? Vilken typ av språk används för att beskriva olika händelser? Och undvik all sån här sensationsjournalistik. Nyhetskällor som till exempel Expressen. Jag är sugen på kaffe. Expressen. Där man bara fokuserar på sensationella, skandalösa rubriker och berättelser. Där det är någonting helt otroligt som har hänt och allting är katastrof eller allting är... Ja, du förstår vad jag menar. Håll dig till faktabaserad rapportering. Det här är fakta. Till exempel dödsvärme. Det är inte fakta. Vad är fakta? Så här varmt blir det, så här har det varit de senaste 100 åren. Det här är vad som förmodligen händer, men vi vet inte, och så vidare. Håll dig till fakta. Nummer 4 vill jag säga, engagera dig i samhällsfrågor. Och då menar jag inte, många tror att de är engagerade i samhällsfrågor, men... Hur ska jag säga det här på ett snällt sätt? Du är inte engagerad i samhällsfrågor om du bara sitter och delar vidare skräckrubriker. Det här skrevs idag, kolla på detta, vad de försöker skrämma och sen så skickar jag vidare samma sak. Det är inte att vara aktiv i samhällsfrågor. Jag menar engagera dig i någonting på riktigt. Engagera dig till exempel i kvinnojourer eller med barn eller sådana här saker. Engagera dig i saker där du aktivt kan vara en hjälp för någon annan. Det är ett väldigt kraftfullt sätt att motverka all form av manipulation från media, för att du är ute och ser hur verkligheten ser ut. Gå ut
Prata med människor, engagera dig i olika typer av grupper. Kanske du brinner för hemlösa eller någonting. Och brinner du inte för någonting, skaffa dig någonting som du brinner för. För min del är det barn. Och där engagerar jag mig i väldigt många olika frågor som har med barn att göra. Och gör det här på ett annat sätt än att dela bara skräckrubriker. Det är jättebra att dela. Jag vill att man ska dela för att visa olika saker, hur saker hänger ihop så att folk får upp en medvetenhet kring det. Men låt det inte vara allt som du gör. Engagera dig i samhället på ett helt annat sätt. För att vi vill ju störta det här nuvarande systemet för att vi tycker att det inte funkar. Okej, men vad kommer efter det här systemet när vi har störtat det? Då måste vi ju alla stå på våra egna ben, ta ansvar för allting som är omkring oss och oss själva, våra egna liv. Men vi måste också vara jättemycket engagerade i samhället för att bygga upp det på ett sätt som vi vill ha det. Engagera dig i samhället, det är det viktiga. Bli medlem i olika organisationer, det här är ett sätt. Att delta i samhället i olika grupper som jag sa, delta i diskussioner om det som du kanske redan gör, men gör det också utanför internet. Var med i protester för frågor som du tycker är viktiga. Det här måste jag också säga på ett ganska lättmottagligt sätt. Du kan inte förändra världen genom att sitta hemma och rasa över vad som skrivs i media. Du måste gå ut. Ja, det kräver tid. Det kanske kräver pengar. Det kräver engagemang. Det är obekvämt. Det är kallt och jobbigt och så vidare. Ja, det är obekvämt, men du kan inte klaga och samtidigt inte göra någonting. Så ge dig ut och skapa en förändring. Var med där det händer. Du behöver inte leda ett stort demonstrationståg eller starta en grupp som ska göra någonting. Du kanske bara är bekväm med att vara med och arbeta med det eller göra någonting med det. Men var med. Leta upp de människor som startar saker och gå dit och hjälp till. Okej, 5. Använd sociala medier ansvarsfullt. Sociala medier är ett fantastiskt verktyg för att hålla kontakt med människor. Hitta likasinnade. Jättebra. Däremot så har det också varit en jättestor källa till desinformation. Och det har vi verkligen sett under pandemin. Det har använts som ett verktyg för att sprida lögner, propaganda, sälja in saker, pusha, trycka, manipulera, allt det här. Så när du använder sociala medier, du måste vara medveten om att det som visas för dig är till för att påverka dig att göra någonting. Det som visas i ditt flöde är till för att antingen trigga dig så att du ska hamna i ett bråk med någon, eller starta diskussioner eller hamna i långa trådar, allt sånt där. Det är till för att suga upp din uppmärksamhet. Så använd sociala medier ansvarsfullt. Jag har ett trick och det är att sätta en timer på så lång tid som jag max ska använda sociala medier, till exempel 15 minuter. Om det inte är så att jag ska göra någon form av jobb som kräver sociala medier. Och ha vissa speciella tider där jag läser kommentarer och deltar i kommentarsfält om det är det som jag vill. Men jag gör det medvetet. Att jag aktivt väljer, här ska jag lägga min tid, här ska jag inte lägga min tid och så vidare. Jag gör inte det här inom 1-2 timmar efter att jag vaknat och inte 1-2 timmar innan jag går och lägger mig, för att det påverkar oss mentalt. Det påverkar oss genom att stressa upp oss och sådana här saker som vi ser, får oss att tänka på de här sakerna när vi egentligen ska vara lugna och stilla. Så boka in en specifik tid någonstans på dagen där du har tid att göra detta och begränsa den tiden avsevärt. Då har du kontroll på de här sakerna. Och nummer 6. Att uppmuntra och stödja oberoende media. Det här är kanske en av de viktigaste. Vi vet alla att vi har public service, vi vill inte betala för det, men vi tvingas. Samtidigt så har vi massor med bra alternativ media som inte får de här pengarna, som inte får det mediestödet som de borde ha, därför att det är inte rätt narrativ. Så det mest kraftfulla som vi kan göra, det är att visa stödet för just den typen av media. Så betala för den media som du vill se istället. Se till att de här får ökad popularitet. Just den tidning som du litar på, som du ser rapporterar mest. Eftersom du såklart gör din egen research så vet du också vilken typ av tidning eller alternativ media som du litar på, som brukar rapportera mest sanningsenligt, som inte försöker manipulera och så vidare och så vidare. Så se till att vara ett stöd. Om du inte kan donera pengar så kanske du kan hjälpa till på något annat vis genom att
hjälpa till med källor och länkar och sådana saker. Så se till att stödja de här människorna, för att vi alla vill ju se mer av dessa medier. När folk säger varför är det inte fler som... För de har inte råd. De flesta människorna som gör de här sakerna, de tar ur egna fickor, de lägger egen tid utöver arbetstid, de gör saker för att upplysa andra. Det här är ett jättebra exempel på var med och engagera dig i samhället. Det här är ett sätt. Och finns det ingen som du gillar, engagera dig själv. Ta din telefon och berätta det som du ser. För att jag kan lova att precis lika många människor som det finns, lika många tankesätt finns det. Alla tänker olika på de här sakerna. Du kan också engagera dig. Du måste inte vara framför kameran. Du kan hjälpa någon som håller på. Engagera dig på något sätt. Dela ett jättebra sätt. Hjälpa till med källkritik och underlag till saker. Också ett jättebra sätt. Jag är säker på att du kan komma på jättemånga sätt som du kan vara med och hjälpa till. Så länge det är aktiv handling mot det som du vill förändra. Istället för att bara klaga på det som inte fungerar. Och det låter ganska självklart och basic när jag säger det. Och jag vet att många tittar på detta och bara, men precis, exakt så är det. Och sen så återgår man till att göra egentligen absolut ingenting. Alla kan göra någonting. Och det behöver inte vara med att själv sitta framför kameran. Det behöver inte vara pengar. Det behöver inte vara någon av de här sakerna. Men stöd människor som gör de här sakerna som är jätteviktiga. Till exempel folk som gör dokumentärer, alternativa tidningar, människor som skapar demonstrationer och allt sånt här. Var med och stöd på något sätt. Så genom att utveckla kritiskt tänkande, veta om de här manipulationsteknikerna, utbilda dig själv och andra och samtidigt engagera dig i samhället för att skapa en förändring, vara en aktiv nyhetskonsument, engagera sig i samhällsfrågor och alla de här sakerna, så kan du vara en jättestor del i den förändringen som du vill ha. Det är mina bästa tips, hur du kan göra och vad du behöver se och hur vi kan ta oss till ett samhälle som vi faktiskt vill ha. Ett system som inte utnyttjar människor utan där alla människor kan få hjälp och stöd och vi kan hjälpa varandra istället för att förlita oss på myndigheter och någon större instans som ska ansvara för oss som små bebisar. Vi kan göra detta och det har vi bevisat för oss själva ganska bra de senaste 4 åren. Eller hur? Håll utkik efter nästa avsnitt. Definitivt gilla, prenumerera, sprid meddelandet och ifall du är intresserad av Noam Chomskys bok som jag har tagit de här 10 manipulationsstrategierna från så finns det nedan i beskrivningen och vi ses nästa gång. Hej då!